Halloj på er och välkommen till den här kanalen. Idag ska jag bygga ett hus på en lite större tomt, 40x40. Och det här ligger i Brindleton Bay, som ni kan se då säkert. Och just på den här tomten så bodde ju Brent och Brant Hecking med sin lilla hund Rosie. Och den tomten ligger nära veterinärmottagningen som är lite hitåt nu då på bild. Och det är faktiskt den enda veterinärmottagningen som jag använder i hela mitt spel. Alltså alla får åka till Brindleton Bay med sina djur, de som har djur. Och ja, jag tycker... Jag vet inte om det har den effekten, men jag inbillar mig alltså att de är duktigare på att ta hand om djuren. Bara för att man kommer dit ofta. Så inbillar jag mig. Men i alla fall, det var inte det jag skulle prata om. Jag skulle berätta om det här huset. För att i morse när jag vaknade så kände jag att jag var lite skrovlig på rösten, mer än vanligt då. Jag är ju alltid lite skrovlig, mer eller mindre, men det kändes lite att jag undrar om jag blir lite förkyld, och det vill jag inte bli, för att nu ska jag åka iväg till Umeå och vara där några dagar. Jo, och därför så ville jag göra färdigt det här huset som jag har byggt. För det tar ju, jag började på det igår faktiskt. Och idag har jag gjort det färdigt. Jag har till och med inrett det, inte det är fantastiskt. En applåd för mig! Jag brukar alltid vara så lat på att inreda husen. För när jag har gjort själva skalet och trädgården och det här, då brukar jag vara så less på det där. Men idag hade jag faktiskt riktigt roligt när jag inredde det här huset. För det är ju så här att man måste ju ha någon sorts idé vilken stil man ska ha på möbleringen och sånt där, och det hade jag faktiskt idag. Så att det var riktigt, riktigt bra tyckte jag själv. Så nu vet ni det, att jag blev nöjd. Men jag skulle berätta det också, att jag var ju faktiskt lite lat i alla fall. För att jag har... Det är 3 sovrum i det här huset. Och alla har precis samma säng. Och samma sängbord och samma sänglampor. Så att jag fuskade lite där. Men de andra utrymmena och rummen är faktiskt... Ja, det var riktigt bra. Men här satte jag de här fåtöljerna från Solani. Eller Paradisö heter det ju. Och jag tyckte inte sen i alla fall att de passade något bra här fram på framsidan. Så jag satte dem bakom på andra sidan. För där är det en liten altan utanför ja, det största sovrummet. Då. Master bedroom, där såg man en liten skymt av den. Här har jag gjort badrummet till master bedroom. Och sen är det en sån där, vad heter det nu? Ett bubbelbad är det. Och här framför så är det en klädkammare. Bara för dem då. Och sen kommer ju själva master bedroom här till vänster då. Ni kanske märker att jag tänkte sätta de där skoställena först med tårna in mot väggen. För det är ju så man ofta ställer sina skor. Men jag tyckte det såg så otroligt dumt ut ändå i Sims. Så att då vände jag på dem igen. Och satte dem med tårn pekar utåt mot rummet då. Och här har jag använt den här byrån från Paradisö också. Så ska det vara en liten lampa där och en matta, mjuk matta. Och
Sen tror jag att jag sätter dit dörrarna efter det här. För att jag hade ju inte satt ut några dörrar än. I det här läget. Så att... ja, här är det här. Jag hade ju tänkt att det skulle vara en altandörr ut från sovrummet där. Då såg jag att den gick ut från köket. Och bara runt knuten så är det precis samma dörr. Så tokigt det kan bli ibland. Men jag bytte ju de här fönstren sen till kökssidan och altandörren från det här sovrummet. Så här ser ni det här möblemanget som jag har i varje sovrum. Jag varierar lite med mattorna och så gardiner och sånt, men annars är de exakt lika. Fast de är mindre, de här andra sovrummen. Alltså så typiskt, precis när jag började spela in det här då med berättarrösten. Tror du inte att min katt började jama och höll på att krafsa på? Alltså han vet precis vad han ska göra för att jag ska liksom släppa ut honom. För att då går han, hoppar han upp på köksbordet och går till köksfönstret. Och krafsar med tassarna på fönsterrutan. Alltså jag blir galen när jag hör det där, men alltså... Det är bara att gå ut och släppa ut honom. Då blir han lugn. Han behöver vara ute, den här katten. Han är ju van att ha varit ute, tror jag, ända sedan han var liten. För att det var ju den här, kanske jag berättade om den här tanten som hade hand om honom. Hon hade skaffat en katt till sin man då, för han tyckte om katter. Men sen dog han. Och då var hon ensam med katten där i huset. Och sen efter något år bara, då hamnade hon själv på ett äldreboende. Och där jobbade ju jag. Och det var så att hon var inte snäll med katten till slut. Hon var så sjuk själv. Så att då fick jag överta katten. Och Tusse har ju bott hos mig nu i 3 år. Och han är så van här så... Allting funkar jättebra. Så han är en riktig gosekisse. Ja, jag kanske ska övergå till det här huset igen nu då. För att här gjorde jag ett orange sovrum till vänster där. Och det här tredje sovrummet, det vart blått. Och här ska det vara en liten tvättstuga mellan köksdelen och... garaget. Det blir i brunt också. Jag tänkte att eftersom huset har de här bruna nyanserna så lika bra att fortsätta på samma tema. I alla fall här gick jag riktigt lös på det här tvättstugepacken för att jag har ju den då. Och sökte alla de här delarna som hör dit. Jättekul. Men det som är lite tråkigt är ju att det var ingen yttervägg, den som har den här fina hyllan med en blomma och grejer. Så jag tycker ju hemskt mycket om att ha en bortre vägg som syns då när man spelar och så de andra väggarna nerfällda. Men man får väl ha väggarna uppe ibland så man får njuta utav sakerna som finns på väggarna. Jo, vad skulle jag berätta om den här nya uppdateringen förresten? Att de uppdaterar ju det här med fotografering. Så att nu kan man ta kort på små barn och jättesöta bilder. Alltså man kan göra så att en vuxen då håller en bebis. Inte bebis utan ett småbarn. I famnen och det fanns 3 olika poser då som man kan välja mellan då när de just poserar då på ett fotografi. Så att det blir så jättekul. Alltså det här kommer ju först
med den här nya packen. Moschino-packen eller vad det nu heter. Och den kommer jag i alla fall att köpa på en gång alltså. Det kommer jag att göra. För att det följde med såna här fina fönster också. Och som ett fönster var med öppna fönster. Och det är ju någonting nytt. När man inte har något CC. Jag använder ju aldrig det. Så att det kommer jag att köpa. Och en prylpack. Prylpack kostar ju bara 99 kronor, så det är väl inte så mycket att gnälla om, tycker jag. Jo, här provar jag i alla fall lampor till ovanför köksbordet. Matbordet, och till slut så var det ju den där min favorit. Den där med tråd, metalltråd i, är det koppar eller vad man ska kalla det för färg, kopparfärg. Ja, och nu ser ni att det är ju två dörrar, alltså nästan in till varann. Så att det ser ju så löjligt ut, men ja, jag bytte det sen. Så jag dekorerar inte så jättemycket i det här köket, för att jag tänkte att den som laddar ner det kanske vill dekorera efter sin egen smak, så att det finns bänkyta att ställa prylar på. Och här blir det vardagsrummet. Och jag var inte helt hundra på vad jag skulle ha för färger och ingenting. Men det redde upp sig så småningom i alla fall. Vart riktigt bra det med. Och så de här stora fönstren med små fyrkanter runt hela. De använder man ju nästan aldrig alltså. De är ju så... Ja, jag vet inte. De är lite... Sådär, men det gick bra här faktiskt. De passade in. Det gjorde de. Jag har ju alla väggar vita. Helvita i det här huset. Utom i badrummet var det väl. Och den lilla toaletten där. Eller var det också ett badrum förresten? Men jag tänkte så här, att om man tycker att man har för lite badrum, så kan man ju bygga ett i garaget själv. För där är det gott om plats också fortfarande. Så där borta då. Ni ser ju, jag ställde dit en sån här gul soffa. Jag tänkte det kan vara, ja, som en liten hobbylokal. Då kan man behöva en soffa där inne där man sitter och tar det lite lugnt. Jo, men igen om den här uppdateringen då som kom i den 8 augusti här. Då kan man faktiskt ställa... tavlor som man har på väggen då, eller fotografier då, alltså, då kan man ställa dem på bordet eller på en, ja, på en bänk av något slag, och det är ju jättekul alltså, så att det ser jag fram emot att få använda det, för nu har jag ju inte haft någon sim som har bott i det här huset än. Jag har inte testat det heller, men för att när man har en så kan de ju ta lite foton och sätta upp på väggarna och sådär. Och här blir det hallen då. Hallen får den här som jag sällan använder. Jag har ju sagt det förut också att jag nästan aldrig använder den där hallmöbeln. Men här passar den faktiskt väldigt bra. Sen skulle jag säga det också, att jag visar inte hur jag gör trädgården. För att, ja, ni kanske vet, jag är sån här som velar hit och dit och ändrar och letar efter vilken färg är bäst här då och sådär. Ja, jag är så velig hit och dit. Så det hoppar jag över, och det gjorde jag när jag inte spelade in. Så att ni kommer att få se lite här då. En liten början i alla fall. Så här blir det en dörr ut från garaget. Behövs ju också. Fast jag tog de här dörrarna från
Djungeläventyret och satte dem som garagedörrar, garageportar. Det går ju bra det med. Så nu äntligen bytte jag plats på altandörren och fönstren. Så nu finns det fönster från köket och en altandörr från masterbedroom. Ja, och nu närmar vi oss faktiskt slutet här på den här videon. Och vi ska få titta på lite skärmbilder som jag tog sen. Lite runt i huset och på utsidan och sådär. Men nu önskar jag dig som har tittat en jätteskön vecka. Det är måndag imorgon. Så tack och hej, leverpastej!